Olsa sayılır zaten. Yanlış kafa şahıysa namı pogatsin la monster. Sıfır Det är åtta totalt här. i Godzilla-filmen. Ja. Men du såg Godzilla själv då? Jag ska gissa. Mecha Godzilla. Märta. Mecha. Det har man ju ingen aning om. Mecha. Barragon. Varför svårt är det här egentligen? Varan, det är ju som en ödla. Ja, det är många varan. Vandra går ju upprätt, gör inte det. Nej, jag går på alla fyra. Ja. Vad är gigans lampa? Geiger. Ja. Det där med tre huvuden. Det var så. Det var ja. Han är väldigt stor. Och han är tre huvuden också. Ja. Då borde det heta något sånt där. Hedora är ganska lik fyra, så då tar jag den. Hydra var ju såhär, vi tar grav ett huvudväxter i två nya. Jaha. Det är jättesvårt att ta liv. Men vad är det här för en elefantsnabel? Elefantsnabel? Nej, det är mer en tentakel. Tentakel. King Ghidorah. Ja, en kung. Kung. Men som är stor. Den där är stor. Och stor. Ja. Kungen kan inte vara sådär. Se knappt vad det är. Vem är störst av dem här? Ja, men om jag får säga så är det den sista av dem. Som är störst? Ja. Bara det. Och den sista som är den som är. Det där, Hedora, är den största. Då sätter jag om dem. Nej, så här. Vi gör så här. Och så här. Och nu. Så kungen var ändå tre huvuden. Jag var lite inne på det där. Ja, men så. Bra gjort, farsan. Thank you.